Okay, but I'm back! I'm back. Ah, freaking mustache. I've prövat. An alligator! Han har värsta mustache! Han har freaking alligator. Bark, bark. Bark, bark. You could chicken ass chicken over there. Bark, bark. Hello, chicken. How are you? How are you, my friend? Just I love him. Just come on with me for a little ride. Yes, please. Questo. Come on. Come on, little chicken. I'm gonna break this fucking chicken house. Oh, the house! Broke the chicken in the house. I broke his home. Det kan heta skulder. Jag hade så kvar en oj här och så bytte jag hus Oh, efter. yeah. Die chicken! Ah. So let's get you into the chicken house, yes? Hello, Mrs. Chicken. Jag sitter fast där, Jesper! Hjälp mig! Det var hörde jag också om. Okay. Alright. Yes, I'm Haima! Let me out! Let's Jesper! Yes. De bästa man. Jag ska klippa. Det var det bästa maten vi har varit. Kolla. Alltså det är rätt. Oh, det lät perfekt! Chicken is home. Skulle bara prata Haima, men inte allt. Espen, kan inte så destructive. Åh nej, han ger inte mig! Vad ska jag göra? Det är också lite en flöjt där och nu. Det finns det för liksom. Jag är inte fuck. Kanske objective jag vet eller inte vad det uppgåva är. Och det att nu bläser ni det där jag säger. Kvären bläser. Det är så förvirrande. Because I did det mannen. Det är så extremt vilket namn det är. Ja, det är så namn det var. Vi tar så ur. Men jag hade inte. Nej, det är Excellent. wow, hade första för. Wow. Okay. Flutt. Cool. Yeah, this big help. Okay, imagination and creativity det måste bruka till det här så let's see. Ja. Hej, även en fatter. Yes! Han är så happy. Jag är så glad för det. The fuck? Oh, Vi ska hämta krascha i plats. I'm making traffic accidents. Ja, vi ska få den lilla att stanna här. Hoppa. Och den blåa här. Så hvis du bookar det. Du bookar det. Då det blåa på mig. Ja, till dömes här. Då ska vi få det vara så är sån här. Oj. Okay, spring invite. All right. But yeah, you get it. Oh my god, if I should blow. Okay, Fair Ever, just go away. I don't need human life anymore. Jag släpps det första vandet du just. Vad ska jag snacka? Kokko där. Come back up the year. Shut up. Det är så super obvious fucking mat att göra på. Det är maten att göra på. Så just så är det akkurat lika, men bara hinner så in. Att det var så näknar. Super vita UP. Jag ska göra. Annars ska det vara du att lära. Jag tror du har... Jag skulle säga att det är bike som man gör. Du säger inte det. Fuck you, man. Jag står inte på longer. Säger att du är bättre klipp av. Okej, hur så får du lilla Iver? Ja, det How you do that? Jag ska bara tajma. Ja, jag ska bara... Jag vill klippa hinna med det. Omvänt, faktiskt. Ja. Hopp. Så es. Hold it right there! Criminal scum.
Kreml skam. Ja, det. Halt där, lite kanter men han borde inte bila. You know our motto. Vi har många motto. Perfection. Vi har många motto. Det var så kan matta. Vi det här var inte matta. Det är matta. Ja, det ska vara quote där. Asperg, good gesto! I just spicing things up a bit. Shit, det splittade det med han. Ge mig perfectionist. Fick det där bara. Surgeon där var där. Orda. Så just freak. Du också. Och flytta på. Du What? Why you do this? This episode of longer awesome. But the comeback of a century or the 2 years more ago. Jag har inte alla kakor det spör. Alright. Alright, that's fine. Go to the left. Yes. To the left. Är mittenprickad nu, va? Jag antar det. Jag har alltid det ringaste svära jag kan göra. Jag är Jarsan nu, right? Jag har alltid det. Okej, doktor. Ja. Man kan overwear. Det är Jarsta, right? Jag har alltid det. Och så där vi reaction till surgery. Ja, shit, det var skite. Klipp här. Yes. Alright, get to the next one. Ah, it's probably so tattly. Nej, just ignore it, man. Jag vet vi det perfectionist. Till åka motto, men det kör det. Till åka motto är vi det har inte motto. Okej. Shit. I take it. Jag skulle kunna lätta mig fri, men allt åker arbete. Doktorn lever. Fucking danger. You can tänder köra någon. Fuck that upp på tänder. You should see it dentist. Ja, reverse. Beep. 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 Åh, freaking. Spel soccer. Fuck spel. 0 av touch. Åh. 0. Nej, kaffe block ska vi ta va? Wait. Yeah, men det. Stand to on. You don't know. Yeah. I'm gonna attach. Scoop. They're amazing! Ah! Alright, that's fair. It's time. Kom upp här. Så lägger jag det till en krog. Wait. Wait, I can do this. Ja, du klarar det. I can do this. You can. Oh! Okay, that's fair. Så det var effort. Yes, seriously. Okay. Espert! Okay, vi kan göra det. Okay, hur ska vi göra det? Okej, för jag... Det var slett som man måste göra. Ja, jag vet inte. Jag slett inte slår upp en gång. Backa som drar Därför är detta. Men... Kan jag inte hänt det? Jag vet inte, men det är fucking okej med det. Oh my god, det är så en halvt annan mat när man gör det bara. Däcklat. Snitt. Luckily I notice. I remember these. Superpower of love! Yes! Vi vunnit med snutta spel. Sist bara var det också en grej. Men det ska det vara, inte? Nej. What is this? New! Where? Oh, vi är inte färdiga gångt! Lies! Det är fucking löje för ögon! Yeah. Oh, This. I like this. Let's go! Okay, fuck it, Well, vi spelar pleasant ju! surprise. Det är så pressing... Jag är färdig att spela, men nej! Det är 6 mer banor just nu! Fucking liars. Vi ska ha booty. Okej, det som vi skulle är att vi så är där och hemmatarna, så vi skulle ha töpp. Ja, jag hoppas för en booty.
big booty bitches. Big booty bitches. Big booty. Fuck vad är det för sanger? Ja, det var så gott. Okej. Så, nu är du klar. Nu måste jag bara göra mer klar. Så hvis du klarar att göra mer klar vi är såna här lyckliga hälfterna, känner. Men lyckla booty? Ja. Kan ju såna här booty men då. Alltså, ja. Ja, vi finner det. Jag kan backa mig lite sånt så gott det säkert. Så tatt. Yes! Dude, koala! Koala! Not big booties. Inte utav big booties. Big booty. Du att när till vänster är också brumpa. Sörsta nu. Big booty. Hello. Åh, ska vi fitta oj. Men jag släpper så. Wow, du smälter ju! Ha? Oh my. Och Anna kan klippa till en med? What the fuck? What? Nej, men jag öppnar för det. Så Thomas stoppa och Hey bro. I'm not going down there. Woo, I'm alive! Ah, jo! Du ska stanna på mig. Oh yeah, vi kan bara göra akkurat vanliga att Oh yeah. Whoa! Nobody was there to save them. Get through! Okay. Ja, hon är paraply, så ta igång till igen. Go bro. Let's go. Go! Save the chick! Go on without me. Oh, what? Oh nej. Okay, så bara ska loftas, I guess. Det är weird. Ska också nu. Okej, vi kunde inte... Eller kunde vi inte? Eller kunde vi? Oj. Ett alien! Get it to the mothership! Oops. Så. Haha! Aliens! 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 Okej. I have alien. Oh shit. Pusha. Det var inte värre. Okej, vad ska vi ta först? Vet du stora? Okej. Bara plagga den upp här. Om man vill. Och jag vet inte att det är rätt nu. Så glad. Vi först, oj! Who are the shit. Idag vill den alltid göra det utan man klippa. Du är så glad där man klippte. Ja. Så redan vi vinner det utan man klippa. Shit! Nej, det går inte! Jag måste få ge så här visst. Nej, det är bara jonglera där så du blir det. Så är det. Oh shit, Esper! Okay, easy does it, Esper now. Okay, just... Easy does Esper, easy does it. Shit! No! Jag måste jonglera. Jag säger easy does it. Ja, men... Fan av shit, Esper. Jag sa det var vi... Hur så går det att jonglera, Esper? Okay. I'll just wait for you. Ska hoppa nu. Och så... No! Alright. No! Klippa. Var ska jag fucka det? Kom klippa. Klipp. Okej, han är inte värre, men jag kan No, I got this. I'm a good father. I'm a good alien father. Good. Get up there! Yeah! The last one? Sverige var som dagar. Come on. I can scoop it up for you. Do it, bro. Alright, rest you. Jag kan skubba då. Get up there! Yeah. Are you happy now, alien? Oh, Fucking aliens, jag hatar dig. här. Så var det sånt fjäder, ja. Med din med. Du ligger bara. Ja, okej, jag tar så lätt där. Klipp. It's the racetrack! And this... Det kallas drifty, John. Hej då, va? Also come Hurricane Katrina! Hurricane. Så kör vi NASCAR. Du lägger allting, Gasper.
Push. I'm pushing. Okay. Gå in Okay, if I room. Det är skit. Oh, jag trodde bara för Ja, jag. ja. Det var skit. I'm dead! Det var sista. Det var sista allt. Yeah, unlock new toybox stages in party mode. Party mode! Så ser jag B. Kan du det? Random shapes! Cool, vi vann det spelet! Right? Ja, halt. There we go. Catching. See that? Hade jag stökna spel. Game complete. Det var inte ett. Kvart är det här några. Ja, kan du rätta? Aha. Ja. Wait, what? What? Jag vet shoulder. Okay. Welcome to stamp mode, a freedom canvas for you to express yourself. Ah, så det är bara freestyle. Dude. Det som jag spurte om innan. Oh my god, effective inches, man. Ja, det är det. Du kan save in game but you can't. Oh, du kan ta bullet. Du kan ta bullet. Shit. Yes. Välkommen If till you want no hints. Levi och Esperanza listarum. Är det Bob Ross då knappt? Och därför har vi att göra den traditionella banan och skalene. Oh my god. Esbern. Hur ska jag? Oh, jag kan bara... Hur ska han klippa det? Hur ska du lite? Jag dippar en öjer. Ja, så Det det är är bara... race. Men hur ska... Ja, så är det. Låt mig lägga armarna efter mannen, vet du. Let you do that. Jag alltid vid det basically färdigt nu, right? Ja. Men tack för. Yeah. Okej, vi skippar över till det här också. Okej, det är gjort. Tack för att jag Snipperclips och 3 artikeln. Snipp, snapp, snute. Och så värsta vatt ute. You're done. You're fucking done. Fucking cook!